Lärarnas tidning är på besök hos författaren och illustratören Jan Löv. Han visar här hur det går till när han skapar sina karaktäristiska bilder. Nyligen har han gått över till att använda en slags ritplatta som gör det möjligt att arbeta med bilderna direkt på skärmen. Den här bilden exempelvis. Så kan man se att den är gjord i dator. Även om den är tecknad så är det en massa pålägg som bara kan göras i datorn. Mm. Du kan aldrig gå, om du jobbar i akvarell, så kan du aldrig, de kunde ju på 1800-talet fanns det mästare. Men att övergå här och blanda nya färgtoner så här som, så att det blir detta ljuset. Mm. Det går att göra, men i princip inte, va? Nej. Men med datorn är det skitenkelt. Och skuggor så här. Men jag har ju ändå sett till att bilden ser ut som en teckning ändå. Mm. Men där har du ändå gjort blyutstecken. Jag har gjort en blyutstecken från början. Men sen har jag gett efter på principen då att det får inte se ut som en databild. Eftersom det ser bra ut. Mm. Så kan jag liksom skita i det. Men det här är ett typexempel på det. Jag hade aldrig kunnat göra den typen av bild på ett papper. Nej. Och det beror på en enda enkel grej, och det är det att alla som har gjort stora bilder, om det är en illustratör eller vad det nu är, stora bilder med mycket detaljer, de har alltid jobbat i olja. Mm. För att jobbar du med akvarellteknik så måste grejen ligga ner, annars rinner ju färgen, och då kan ju inte originalen vara hur stora som helst. Nej. Så att när de här målarna, klassiska målarna, man tar Velázquez, fick för sig att jag ska måla i naturlig skala. Det var hans, han fick för sig det. Alltså kom det beställare som ville sitta till häst. Jag tänkte vilken ateljé han måste ha och storleken på tavlan. Men det är inga problem alltså när det är olja, för den rinner inte. Här har du gamla Gustav den femte och Per Albin Hansson. Och här har du J21R. Ja, en sån här bild är alltså ett collage av, den är alltså 7 meter bred, men den är ett collage av små bilder som jag satt ihop i datorn. Och det finns ju inga möjligheter att göra den på annat sätt än det gamla, att stå på stegar då och måla liksom. Leonardo da Vinci hade ju då en tryckpress och den motsvarade det här. Det finns inget original, men varje gång han stämplar fram eller trycker fram en ny kopia så är den olik den andra. Han kanske använder nytt papper eller han kanske använder mer annan typ av trycksvärt eller någonting. Och detta är i princip samma sak. Det är bara att mina möjligheter är oändliga. Och jag kan ju vara liksom, det här är ju liksom världens största studie, va. Men jag kan ju sitta med den i en garderob om jag vill. I den här, låt oss säga att jag är alltså inte nöjd med golvet. Det är för blaskigt och bara beige. Men jag tar och markerar det där golvet så där. Och jag vill inte se de här flimrande linjerna så att jag döljer dem. Nu kan jag gå in på ett verktyg som heter nyansmättnad här, va. Där har jag 3 funktioner. Det är själva färgen i sig och hur stark den ska vara och sen är det ljuset i bilden. Jag kan börja med att ha ljus, med mörka golvet som du ser här. Och sen sätter jag lite skarpare ljus på det. Ja, sen kan jag ändra på den här färgen och hur jag vill. Jag kan få det till ett blått. Och då förstår du vilka möjligheter man har. Vill jag nu teckna till några detaljer, exempelvis jag vill göra någon slags ådring i golvet, va? Jag bara trycker på en liten knapp på den här så får jag tjockleken på linjen. Det vill säga att jag vill skugga här under den här. Ja,
då bara ritar lite skugga här direkt på skärmen. Det är alltså en extrem high-tech grej. Det är alltså en vanlig bildskärm, men när jag ritar på den så ritar jag precis på ett papper. Så du är inte en sån som är emot ny teknik? Nej, inte när man har ett visst gammalt omdöme med sig. Man måste hela tiden tänka på att begränsa antalet möjligheter, för att hjärnan orkar inte med så många möjligheter, alltså i valsituationer. Så att jag ser hela tiden till att begränsa dem, så att säga. För det finns precis hur mycket verktyg som helst.